har vi en visslare. Och här har vi apelsinerna. Nu är jag i Spanien här. Och på den sidan är Portugal. Och där borta har vi tuppen som vaknar sent. Där borta är bron över till Portugal. Men jag känner inte för att åka över till Portugal den här gången. För att jag var där 2018. Och det är nice där. Men jag tror faktiskt det är mer nice i Spanien. Eller jag är ganska säker på att det är det. Nu blir jag utskälld här. Av en liten. Det är alltid de här små. Nej, det var inte jag som blev utskälld. Det var den här stora som blev utskälld. Han är så stor och lugn den här så han bryr sig inte. Så vad var jag någonstans? Nej men Portugal. Där har de sedan 2 år tillbaka en lag på att man inte får frikampa. Och det är det som jag är mästare på. Så att då det är klart jag skulle kunna frikampa ändå. För jag är ju mästare på det. Så att, men det är ändå en onödig ja, men, känsla att ha i kroppen. Att säga, ah, tänk om de kommer och knacka på. Tänk om. Det är bara så här, inte värt det. Så att jag smeker Portugals kust istället och är nöjd med det. Jag håller på och letar efter ett ställe där jag vill paddla kajak. Inte riktigt säker på vad jag vill paddla än. Faktiskt. För den är lite omständig upp och att man lär ta hand om den blir lite omständigt. Som jag vill hitta ett ställe där jag vill paddla och så kan jag vara där typ en vecka och paddla varenda dag. Så det är det som jag håller på och rekar. Och livet känns helt fantastiskt, alltså helt underbart. Känns som att det skulle vara det även fast jag inte har börjat läsa den här boken. Det var liksom meningen att jag skulle må så här bra nu ändå. Men den här boken, magin, bara förhöjer det ännu mer och träna på tacksamhet. Alltså bara så himla bra. Så himla bra. Här har vi mitt spaceship. Och det här är ingen så badstrand så att jag misstänker att jag inte vågar gå ut i barfota här i. För att det är ju glas överallt här så vill inte ha glas i fötterna. Och det är så roligt. De här solglasögonen, de tyckte jag inte var så här supersnygga när jag köpte dem. Jag köpte dem var för så här, jag måste ha ett par glasögon typ. De försvinner alltid och går sönder. De, när jag köper dyra fina glasögon, då bara försvinner de och så går de sönder. Och de här köpte jag för typ lätt 5 år sedan. De är ju bra och så här sargade, man ser inte det på dem, men de är riktigt så här slitna. Men de hänger med och de är så här, har lite polariserade glas. Så det är bra. Ja, jag är nöjd med dem. Och de här har levt längst. Så fort jag köpt ett par dyra, då bara glömmer de i Prag eller så försvinner de någon annanstans. Eller så sätter jag mig på dem. Eller så ja, de går sönder eller någon snor dem eller någonting. Så att jag ska ha de här. De här kostar 49 kronor på ÖB för minst 5 år sedan. Jag gillar ändå de
det är ganska schyssta glasögon. Så ja, så jag, de här skulle sticka ut lite mindre bara. Så jag är nöjd, men de här är ju feta, de här är 49 spänn. Klockrent. Och här är det ostron till kvällen på gång nu. Så har vi lite sallad till det. Där. Ja. Quick update här från Bahamas. Hoppas det är bra med alla. The good vibes is taking over the place. It's only the good vibes.